Alla pratar om elbilsbatterierna som kommer längre fram, solid state, som ska vara fantastiska. Men idag så blir batterierna ungefär 5% bättre för varje år. Så att ett batteri som idag ger 80 kWh kommer om 5 år ge drygt 100 kWh med samma paket, samma volym. Vilka är de största utmaningarna idag med batterierna och hur kommer det se ut i framtiden? Om det har vi pratat med Christian von Koenigsegg. Elbilsbatterier, det är det som folk har som kanske skynka, att det liksom, du får med sig kanske 20 liter bensin max eller 10 liter bensin i ett batteri som är stort. Du kommer ingen vart, även om förbrukningen är väldigt låg jämfört med bensinmotor. Ja. Så vad är största utmaningen med elbatterier idag? Ja, det är ju just det du beskriver. Det positiva är ju dock att det händer ju lite hela tiden. Det går både fort och inte fort, för att man vill ju ha en ganska stor förbättring och det sker många små förbättringar. Mm. Så det är egentligen bara en fråga om tid med all sannolikhet innan det där inte är någonting att prata om längre. Frågan är hur lång tid? Antagligen inte så mycket. Och då har ju alltid det här löftet runt hörnet av banbrytande teknologier med solid state och grafen och allt möjligt som kan göra radikala förändringar. Det har ju visat sig dock svårt att slå igenom rent praktiskt, för det har legat runt hörnet i mer än 10-15 år kanske. Men en dag kanske det plötsligt bara händer. Och bortsett från det på vanliga mera litiumjonsidan så sker det ju gradvisa förbättringar hela tiden. Mm. Det är lite grann som chipindustrin för datorer. Liksom. Det är fascinerande den här gradvisa förbättringen över 30 år. Det är ju löjligt vilka skillnader det har blivit. Så att även om det inte blir någon revolution, så den här gradvisa förbättringen kommer ju göra jättestor skillnad. Men vad är den största tekniska utmaningen med ett elbilsbatteri? Alltså vad är det som är problemet med dem? Vi vet vad är problemen med användbarheten, vet vi vad det är. Ja. Det väger mycket och det har inte så mycket energi i sig. Ja. Men vad är det som är liksom... Idag är det ju kemiska batterier. Ja. Så det handlar ju om att omvandla med en kemisk process. Förflytta egentligen materia kemiskt från en sida till en annan av ett membran. Och det har ju slitage och utmattning. Samtidigt så har det visat sig att har man tillräckligt stora batterier i bilarna och man inte tömmer dem på daglig basis från tomt till fullt, utan jobbar där någonstans i mellanlandet, att det aldrig är fullt och aldrig är tomt, så är det ju otroligt lite slitage. Mm. Så det är ju positivt. Men har du ett mindre batteri, mindre bilar, eller en stor bil med ett litet batteri, att du cyklar batteriet mycket mer, så blir det ju slitet ganska fort. Men stora batterier som de flesta elbilar har idag har ju inte så stort problem med det där. Så livslängden behöver vi inte fundera så mycket på? Nej, det tycker jag inte. Och det blir också bättre och bättre. Så de stora tekniska utmaningarna är ju förbi, utan det är vikt. Och kost lite grann. Börjar ju bli bättre också. Och sen är det ju tillgången på råmaterial. Mm. Och tillgången på celler. Mm. Alltså för bilindustrin som sådant. När alla går mot ungefär samma lösningar gör ju att det finns en enorm brist. Idag och de närmaste, den överskådliga framtiden. Så hur många gigafactories man än bygger så kommer det nästan inte ikapp till den förändring som måste ske i bilindustrin. Nej, det kommer vara många år framåt. Så det kommer vara en huggsexa efter batterier såklart, eller celler. Mm. Vilket gör ju att de som sitter på den sidan av cellproduktion har ju en utmaning, men samtidigt en ganska tryggad tillvaro så länge de får tag på sitt råmaterial. Och vilket i sig också här har visat sig vara en utmaning då, och kommer bli mer spännande framöver. När det gäller batterier i elbilar i övrigt så är det ju sen att kunna förse dem med el. Mm-hmm. Bor du i en villa är det ju inte så svårt. Bor du i en lägenhet i stan så är det lite mer spännande. Då kanske ska du förlita dig på något laddinfrastrukturnätverk som inte riktigt funkar som det ska ännu och inte finns i närheten tillräckligt mycket. Och när det nu blir en skift där alla börjar köpa elbilar så kommer det ju bli spännande utmaningar hur snabbt man än bygger ut. Mm-hmm.
Och där finns det ju då vissa tillverkare som har ett enormt försprång där de har VIP-treatment, om man säger så, på den sidan. Det finns ett företag som har ett eget nätverk, ja. De var lite förutseende. Ja. Och det kan ju i slutändan betyda, nu ska de ju kanske dela med sig av det här det. Då. Men det kan ju i slutändan betyda att oavsett om vilken bil man tycker är bäst så köper man den som enklast kan laddas. Det tror jag också. Så att det kan ju vara en enorm konkurrensfördel för de som har det väl förspänt där, så att säga. Vad tror du om batteribytesystem? Ja, det är lite så här... Ja, det är många intressanta aspekter kring det. Och jag tror att det är ganska praktiskt utmanande. För vissa applikationer är fantastiskt. Om man tänker taxiflottor... där du åker i städer och så vidare, så har du stationer och byter så du kan hålla igång taxin hela tiden, eller kanske bussar och kanske lastbilar. Men om vi pratar privatpersoner som privat äger bilar, om du inte har en standard till, om du har till exempel som Nio, du har olika modeller, nu vet jag inte exakt, men om de inte har samma batteri i alla bilar, jag vet att de pratar om små och stora batterier. Och då kan jag tänka att om du har en sån här batteribytarstation ut på motväg mellan, jag vet inte, Ängelholm och Göteborg eller någonting, så vill ju alla ha long range batteriet. Så de där stationerna kommer vara fulla med kort range batterier. Så måste man åka ut och lyfta ur dem och sätta i long range. Och så det blir den där aspekten. Alltså, användarvänligheten är ju bra, men hur hanterar man det logistiska back-office-biten på det här? Det är när man kommer hem, stoppar man in 70, för det är ju billigare och väger mindre. Precis, och drar, ja. Precis. Så, men det, jag ser framför mig vissa, det blir vissa vågor och så, ja, det kommer, helger och semestrar. Och då är det 150 kilowattare som man vill ha. Och samt i parallellt då så blir ju ska vi säga, de cellerna som sitter fast i bilarna som man inte byter, de blir lättare, billigare, håller bättre och är redan idag inte något slitageproblem. Så att frågan är det värt strulet? Tveksam. Okay. Men för lastbilar, bussar, taxis, flygplatser, alltså det finns ju där du har samma fordon med samma batterier och du vill bara byta exakt samma sak istället för att ladda och du inte har någon tid på dig. Mm. Så ja, visst. Vad säger de olika typer av batterier, olika metaller och så vidare och sånt här? Alltså om du tittar framåt i dina bilar, så vilken typ av batteri vill du ha i din bil? Man kan säga, nummer ett är att man vill ju inte ha material som orsakar mer miljöskada än vad det behöver, eller mänsklig skada, eller barnarbete, eller konflikter och så vidare. Så att det är ju nummer ett. Bort från Bolt? Ja, till exempel då. Och det finns säkert i framtiden andra material som blir utmanande när det blir högre volym. Så det är fundamentalt. Och bortsett från det så vill man ju bara ha material som kan skapa lätta, bra celler som håller länge och är säkra. Ja, men då så är det en massa olika saker. Så, ja. Och jag är inte någon kemist, så jag ska inte gå in och säga att vi vill ha exakt det där och det där. Jag menar, helt plötsligt så med grafen och... solid state så är det ju helt andra material än om du pratar litiumjon och slår det igenom då pratar man om en annan värld. Så. Tror du att solid state slår igenom inom 2025 eller så? Eller något annat? Något annat? Det jag har sett av solid state är ju att det är ja, det blir ganska tungt igen. Du har ju säkerheten och snabbladdbarheten och uthålligheten. Och så de är snabbare, eller så är säkrare är de. Ja, precis. Snabbare och säkrare och uthålligare. Men det jag har sett är att det blir lite tyngre. Okay. Och det är inte riktigt det hållet jag vill gå inte åt. Inte bra för dig, men kanske för en vanlig bil. Ja, för en vanlig bil kan det vara okej. Okay. Om det blir billigare att köpa. Till exempel, ja. Precis. Ja. Så jag håller det öppet. Men om vi ser framåt då, om du tittar framåt då, en 4-5 år på batterierna, vad tror du har hänt då rent tekniskt? Alltså, man ser väl, det finns ju någon typ av Moores lag på celler också. Så man pratar väl om ungefär 5% på alla plan ungefär varje år. 5% billigare, 5% energitätare och 5% bättre kanske. Eller vad man ska säga. Så att på 5 år blir det ju stor skillnad. Mm. Om det fortsätter på det sättet. Men det här billigare är ju tveksamt då med tanke på att det blir brist på material och på celler. Mm. Så det ser man redan idag att det har börjat bottna ur här nu. Och att det antagligen kortsiktigt kommer gå åt andra hållet kostnadsmässigt. Sen har du ju inflation och annat som vi börjar se och ditt och datten. Så att det är svårt att se exakt vad som är vad när du har det
som eldar på underifrån, så att säga. Om vi ser på din sida av världen när man ska vara sportbilar, det ska vara lätt och det ska kunna ge extremt mycket effekt väldigt instant. Vad är det för batterier? Är det kondensatorer eller är det vanliga batterier? Ja, vi har tittat på kondensatorer. Ska man blanda olika typer av batterier? Vi tittade faktiskt på att ha kondensatorer i ultracapacitors i regeran istället för celler. Och det hade ju tagit, för att kunna ha någon energimängd att tala om överhuvudtaget, så tog det ju 3 gånger så mycket plats och vikt som de här extrema cellerna vi valde. Okay. Nu, och det var ju då 5 år sedan vi beslutade det, så idag skulle jag säga att det hade väl tagit lite drygt dubbla platsen. Och vi börjar ju se lösningar där man kombinerar celler, cellteknologi med capacitors, eller, ja, så att säga att man blandar ihop det här på något sätt till någon hybridlösning. Ja, jag läser om det också. Och det är ju spännande. Ja. Så det kan vara något för oss framöver när man har de här burst, som vi kallar burst packs. Där man, egentligen de packen vi gör är ju mer gummisnoddar. Det är som man skruvar upp den och skruvar så här, skruvar upp den snabbt som tusan. Liksom. Det är ju inte att du ska åka på batteripacken. Nej. Utan det är ju ladda upp det in i kurvan och lite med förändringsporten och skjuta iväg ut ur kurvan ungefär så, eller en raksträcka. Så att där är ju ultracapacitors intressant om man kan få upp energimängden lite grann och ner vikten då, ner med vikten. Så att. Men de batterier som du tror kommer ha i dina bilar om 5 år, säger vi, vilka prestanda tror du att de har? Alltså idag har vi ju lite drygt så kallat 100 C per cell. Om du tar en normal cell, en energicell som de vanliga biltillverkarna använder, så har det kanske 2C eller någonting. Så vi kan ladda ur vår cell 50 gånger snabbare. Det är ungefär det. Vi kan hämta ut kraften så snabbt. 50 gånger snabbare, 50 gånger snabbare per cell. Ja. Så att det betyder att vi, i regeran har vi ju ett batteripack som väger 70 kilo. Och vi kan momentant tömma ur 500 kilowatt ur 70 kilo. Det är drygt 700 hästar någonting ur 70 kilo. Så att, och det är ju, tar man ett Tesla-pack så krävs det ju 600 kilo för att tömma ut lika mycket, ja 500 kanske då, lika mycket effekt. Mm. Men det finns ju inte mycket energi i det. Nej. Men så fyller vi det snabbt igen. Mm. Så det är en annan, det är nästan som en capacitor så att säga. Fast det är celler och har viss mängd energi i sig. Och det intressanta är att en sån här cell då kostar ju då, kan det kosta 20 gånger mer än en vanlig cell. För att det är ungefär som handrullade cigarrer med massa fantastiska material i sig. Så att, men för vanliga bilindustrin, vad tror du är utmaningen nu? Det är att få tag på batterierna eller är det batteriets prestanda mest? Som, om vi ser fram 5 år. Prestandan skulle jag säga för en vanlig bil är ju redan tillräckligt bra. Ah. Det är laddinfrastrukturen och förståelsen och användar bilens aerodynamik och däck och sånt där som kan bidra också. Så det, jag skulle säga det är tillräckligt bra. Men det är ju tillgången i förhållande till efterfrågan. Råmaterial, gruvor, cellproduktion är utmaningen. Så vi kommer, och sen laddinfrastruktur. Batterierna i sig är bra. Det kommer bli att få tag på dem. Och de priserna kommer vara okej också om 5 år. Sen är det klart att det vore bättre om man krossa cellerna, att de inte blir lika, att det inte blir lika våldsam utveckling. Men det är ju samma sak, så inte slänga ner en fimp i en bensintank är ju inte heller bra. Så jag skulle säga att cellerna är inte sämre än alternativet. Men det vore ju bättre att det inte fanns någon risk alls med BYD:s batterier ska vara till exempel. Va? Precis, så det kan ju bli lite bättre. Och då blir det ju mycket bättre än en traditionellt bränsle. Mm. För energimängden är mycket lägre och kan man undvika den här katastrofala thermal runways och sådana saker, så är det ju bättre. Bra. Då kan vi säga att batterierna kommer lösa sig. Det kommer vara problem med tillgång och pris. Laddning, laddinfrastruktur, kortsiktig tillgång närmaste 5, 6, 10 åren kommer det vara en kamp. Och råvarorna kommer vara en kamp för att man kommer behöva skapa nya gruvor och annat snabbt som tusan. Och sen får vi se om det har gjort någon solid state eller något annat som kommer. Och det driver ju på den utvecklingen. Om man liksom kan hitta ett spår där det finns materialtillgång
vid sidan om och som är bättre, så kommer det läggas väldigt mycket tid och energi på det, såklart. Ja, för den som kommer med den bästa batteri kommer ju vara kung i bilindustrin. Precis. Mm. Ja. Även om bilen kanske beter sig likadant, kostar batteriet hälften så mycket helt plötsligt, ja, och du kan få tag på det. Det är ju en game changer. Vikten är... Precis. Även om vikten i vanlig bil inte spelas. Nej. Det är okay. Tillräckligt bra redan. Så att vi kan leva med de här 2000-tonsbilarna, det är lugnt. Jag har en Tesla Model 3 Performance, vad den heter. Ja. Det väger, inte så, 1800, mycket, väger inte så mycket mer än en BMW 3-serie. Det är ingen större skillnad. Nej. Eller hur? Så det duger. Det duger, ja. Mm. Ja, det är bra. Tack så mycket.